Och välkomna till avsnitt oh, nummer fyra. 4. Ni vet vad det innebär. Det betyder att vi ska lotta ut ett FM22. Jag ber om ursäkt om du har prenumererat, gillat eh, klippet och har skrivit ett tipp. Efter den här tiden, klockan är halv nio på fredag. Kvällen här. Eh, vi har stängt tävlingen nu så att säga. Så har du kommenterat efter detta. Jag ber om ursäkt. Men vi gör så här att vi hoppar rakt in i utlottningen. Den kommer nu. All right then. Då har vi hjulet framför oss. Vi har totalt åtta deltagare på skärmen här och alla är med. Alla har deltagit i tävlingen så vi ska snurra och se vem som vinner FM 22 av dessa. Vinnaren är ingen mindre än. Sanderson. Grattis, grattis. We have a winner. It's the Sanderson uh, som vinner. Jag kommer kontakta dig via Discord. Så kommer du få en, en nyckel där. Um, grattis till dig. Jag hoppas inte ni andra <laughs> av subskriber på kanalen nu för att ni inte vann. Jag uppskattar jättemycket att ni deltog, att ni var med och uh, att ni skrev jättemycket. Tack till er alla. Vi grattar alla Sanderson. Så där vi hoppar in i tillbaka till Football manager. Jag tänkte först att vi skulle innan vi tittar på genomgången av matcher och så, så är det så att vi har värvat in, eller jag har inte värvat in, sportchefen har värvat in en viss Matteo Morata för gratis pengar. Spelade i Serie C förra säsongen också. Gjorde 35 matcher och gjorde inget mål. Jag vet inte om statistiken här är så jätteakkurat. Men Matteo Maratta, en eh, trevlig värvning skulle jag säga till A-laget, 32 år. Och jag kommer nysa. Så där ja. Um, så att ja, en fin värvning. Jag har försökt sälja lite spelare, men eh, det är inga som... Jag satte halva U20-truppen på att försöka säljas. Deadline day. Han lånade ut typ 18 spelare. Men men, så är det. Eh, ja, vi skulle kolla på på för den här av matcher. Det har varit en trevlig månad för oss. September 2021. Eh, Legnago i cupen, 2-0 vinst. Eh, hade vi i, i eh, Galano, Santini, Sen hade vi i serien då. Ancona med 3-0. Galano, Muminhajen, Santini gjorde mål. Sen hade vi hela laget. Eh, Lucatelli, våran reservkeeper händer på ett skott och ja, jag fick byta in lite tungare artilleri så att vi i alla fall kunde göra 3-3. Och ni ser här Ferrari på straff med ett mål. Matchen efter, Ferrari ett till mål. 3-0 och i förra matchen då, Ferrari två mål. Så nu har Ferrari gjort fyra mål på tre matcher. En gamla gode inlånade Ferrari ifrån, vart är han inlånade ifrån? oklart på den här sidan. Napoli han inlånade ifrån. Okej. Okay. Och eh, Sven-Göran Eriksson, efter att ha gjort fyra mål på tre matcher, så har han gett honom en sån här. Ah, det är ett Ferrari-skämt. Röda lacket. Röda lacket på Ferrarin. Det är ett Ferrari-skämt till. Vi håller på med lite humor här på, på justy kanalen um, jag tänkte bara visa ett mål lite snabbt och det är Diambos mål här i... Det var riktigt, riktigt, riktigt fint skulle jag säga. Och det är nu min haj. igen som jag kallar honom, som slår för en riktigt fin macka. Den kommer här. Kan vi dra ner höjdpunkter lite? Ja, det kan vi. Och kolla, sliden är tillbaka. Det var inte igår du. Den här lilla sliden, den fanns väl inte förra året? Nu har de tagit tillbaka den. Kolla den här passen nu. Galano passar till Mamusai och slår den här slicepassen rakt igenom försvaret. Diambo lättar den bort i krysset eller bortre nät. Jag tyckte det var så fint så det var värt att visa på, på stream eller vad streamen i avsnittet. Nu då ska vi möta Regiana och eh, som ni har förstått då, av våran gröna skörd att vi har fyra matcher och fyra vinster. Reggiana som tippas vara en storklubb har det lite tuffare. De har, nej, lite tuffare. De har förlorat en match. <laughs> så mycket tuffare är det inte. Um, så att uh, vi ställer upp med följande elva. Bocic, De Marci, Ursi, Sanogo, Muminhai, Pompetti, Enzita Ingrosso, Guanini, Cancelotti och De Genaro. Och det man gillar med Italien är ju 12 avbytare. så det är ju fantastiskt fint. Det är fantastiskt att ha tolv avbytare. Man det. Man det. Um, och jag tänker att vi um, försöker hålla nere avsnittet här nu också idag. Uh, jag sa ju att, vi att det här, den här serien skulle vara lättsmält och lätt att följa men ändå så har alla avsnitt hittills landat på 25 minuter. Och det ska det bli ändring på ska jag säga dig. För att, oh, kolla där är han, Svennis i sin eh, lila kostym. Eh, vi ska göra det kort och så, konsist. så vi återkommer när det blir mål helt enkelt så ni får se målen. Bam! 1-0. Demarchi. Cancelotti med ett fint inlägg skulle jag säga. Och eh, det är nästan så han kommer tillbaka när man ser det här målet. Kolla! Cancelotti på höger. Inlägg. Demarchi med huvudet. Oh, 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 oh. En och annan! Slash <laughs> Margarita. Mm. Ay. Så gör de 1-1. Radrezza. Diadrini. Till Rossi. Rossi in på kanten. Löper sig inåt. Spelar inåt. Lanini. Bollen tar upp och Radretza gör målet. Nej, mm. vad är det som händer? 2-1. Det är katastrof i försvaret. Kolla här. Gödlimotti. Slår ett Lanini inlägg. Oh, där är Det är DeGenero som... DeGenero heter han faktiskt. Ut är ute och hänger lite tvätt skulle jag säga. På något sätt där. Aj, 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 Hasse. Aj, aj, aj. Det är rött också. Vilken oh. can... show det här blev då. Vi får ta ner våran defensiva pjäs. Kasta in Razi. Kasta in Razi. Nej, 37 min. Eller 35 min får vi rött kort också. Fem, vi slänger in en 4-3-2 uppställning. Som jag har hört ska vara grejen. Att lira med två anfallare när man har en man mindre. Vi får se om det stämmer. Och så jag kan nämna det också medan matchen bara dör ut här. Jag kan ju faktiskt gå lite offensivt för att det är bara några minuter kvar av matchen. Eh, att det tog mig faktiskt tre omgångar in. Eh, ja, för förra matchen då som jag insåg att ah just det, det här är ju Italien. Det var ju fem biten. Jag har bara suttit och gjort tre biten eh, i varje avsnitt. I Varje match. Det är snurrigt nu. Ah, Janero. Karn. Ja, det ser ut att bli Viscaras första torsk här då. Sven-Göran Eriksson. Uh, ingen invincible säsong. Tyvärr. Nej, tråkigt, tråkigt. Um, och ja, vad ska man säga? En uh, sekvens av riktigt dåligt spel gör att vi får en torsk mot eh, Reggiana Reggiana kanske man säger. Vart återvänder vi här då? Ja, men vi kanske vet inte vart i Kuppen vi är någonstans. Vi är tredje omgången. Ah. Det här, serie C-lag, Och Också en liten delfin på log loggan. Ah, ja, ja. Um... Jag tror att jag kommer försöka köta på så mycket jag kan här nu och sen så återkommer vi i kvartsfinalen någon gång och lirar kanske två matcher i det avsnittet. Men som sagt, tack för idag. Eh, grattis till Sanderson till vinsten och eh, vi ses väldigt snart. Eh, det här är Sven Goran Eriksson and uh, have a nice day.